Wow, we've done something in the middle. Åh, nu gillar honom. Någon i min egen storlek. Storlek och storlek. Jag känner igen öronen. De är långa och fluffiga. Jag känner igen öronen. Oj, oj, oj. Var det maten? Ja, nu var det lite mat. Nu var det käk på öronen. Ni är verkligen högt och låg där utan. Ja, nu ska vi leka lite till. Stackars Eddie får aldrig vara i fred. Ja, mamma!